Hallå och varmt välkomna. Kolla här, Future Stars. Jag tror att denna videon kommer upp imorgon, vilket betyder att när ni ser videon kommer kanske Future Stars vara ute, men inte helt säkert än. Många tror att det här är jag och Felix. 92 rated från Atletico Madrid. 92 skott, 92 dribbling. Om ni inte vet vad Future Stars är, förra året så släppte EA en promo som var helt enkelt att unga spelare fick ett jättebra kort för att de skulle kunna bli bra i framtiden, alltså bara för att visa hur bra de kan bli liksom. Så att vi kan potentiellt se lite Erling Haaland, vi kan se Jao Felix, vi kan se Tomori. Det har hänt lite på FIFA sen jag var här senast. Det har kommit en Loic Remy FIFA 14 och FIFA 15 flashbacks. Och sen har det kommit en Luka Jovic också, som har faktiskt ganska bra kort, dock lite dyr, 5 star weak foot. 83, 84, 85. Det är inte så jättemycket överpris. Det är lite för dyrt dock för min smak. Men det är inte jättemycket överpris. Om ni inte hör det så är jag sjuk också. Så det är lite därför ni inte fått en video på länge. Timo Werner går faktiskt ut om 15 dagar. Så vi måste göra något snart. Jag tänker att alla packsen, för det är rewards idag, alla packs som vi öppnar, vi kommer öppna dem imorgon istället. Så vi kommer inte öppna några packs idag, utan istället så har vi lite röda spelare. Vi har lite säsongobjekt vi ska claima, lite sånt. Det kommer bli en helt okej video. Det här är Team of the Weekend. Jättedåligt Team of the Week. Det var jättemånga spelare som förtjänade att vara med här. Lewandowski, Neymar. Om jag får en Goretzka, så hade jag faktiskt varit ganska glad med det. För det är väldigt att länka honom med Werner. Och det finns inte jättemånga bra mittfältare i Bundesliga. Goretzka eller Insigne så hade jag varit glad. Resten är ju ganska tråkig. Jag vill inte ens ha Pereira. Jag vill hellre ha Goretzka. Hur mycket går Goretzka för? Lite under 150. Det är inte, alltså, det här kortet är inte ens så dåligt. Jag tror att det är agility och balansen. Ja, de är ganska svaga där. Om jag får honom så blir jag väldigt glad. Då kör vi honom som är CDM. Och då gör jag till och med kanske Timo Werner idag. Vi ska hämta våra weekly league rewards. Och det här, det är guld 3. Det ser inte så bra ut, men jag ska visa mitt rekord. Det här är det bästa rekordet jag har fått i FIFA 20. Och jag har ju kommit högre än en guld 3 liksom. Men jag ska visa här. Om man går in på eller leaderboard. Förra helgen så gick jag 14 vinster. Kan man inte se hur många matcher man hade? Matcherna? Hur ser man matcherna? Jag vet inte varför jag inte kan se hur många matcher jag spelar. Men jag vet, ni behöver inte tro mig, men jag gick 14-3, vilket är väldigt, väldigt bra. Jag förlorade 3 matcher och vann 14 matcher. Jag tycker att det är faktiskt väldigt, väldigt bra. Jag kom med guld 1 som högst, men 9 förlorade matcher. Men 14-3 är jag väldigt nöjd över. Jag kanske stannar på guld 3 denna helgen också. Om vi får, vi ska helst få en Goretzka, men om vi får 2 dåliga så är det faktiskt ganska bra ändå. För vi kommer göra en 86 plus då. Så vi får lite se. Första playpicken, kan det bli något bra? Förra helgen fick vi Thiago från Bayern Munich. Kan vi pära upp honom med hans teammate Goretzka? Välkommen in till klubben! Henderson. Tycker folk att det här är ett bra kort? Jag vet faktiskt inte. Mollet har dock hyfsat kort. Vi tar en Henderson. Vi kommer ändå lämna in honom till 86 plus. Det spelar ingen roll. Kan vi få Goretzka nu? Snälla EA! Oh! Insigne! Insigne! Det är... Ey! Guld 1. Jag säger till dig, guld 1 är så rea. Det här är den bästa från veckans Team of the Week. Jag kommer försöka spela med... Yes! Vi har inte fått en vi har inte fått en bra röd på jättelänge. Insigne åker in direkt. Och det som är väldigt bra, vi behöver inte ha någon vänsterback från Serie A, för vi kan lika upp honom med Baggio. Det här är inte mitt startlag liksom. För det här är, det är lite kroatiska spelare. Jag gjorde den Orsic. Jag tror att den är klar idag också. Italy. Insigne. Wow! Kommentera gärna vad ni tycker om det. Jag tycker att det är ganska bra. Vi ska se vad han går för. Jag kan inte se, jag tror verkligen inte att han går för mer än typ 200k. Men vi får se. 150, 170, 170 och sånt. Jag tror att en dead eye skulle passa honom jättebra. Boosta skotten, boosta passningen. Dribblingen är jättebra för honom. Och pacen. Insigne är känd för sin dribbling och pace. Nu när vi fick en så bra röd, så jag tror att vi kanske har lite mer tur. Kanske så mycket tur att vi kanske får fler bra röda. Vilka fick vi då? Vi fick Insigne och Henderson, just det. Insigne kommer, det kommer inte ens komma på fråga om vi ska lämna in någon här. Jag har inga fler röda här va? Nej, det är alla de jag har. Så Henderson kan vi lämna in. William åker tyvärr in här. Sen finns det ingen jätteannan bra spelare som vi hade kunnat
byter. Toni Kroos fick jag också för förra, om ni inte visste det. Min förra 86 plus. Jag har gjort 2 stycken ett FIFA, inklusive denna. Så fick jag Toni Kroos. Kan vi få någon bättre nu? Bara inte Insigne. Kan vi bara få någon anfallare, någon mittfältare? Kanske någon Van Dijk, vem vet. Vi har fått Insigne, så det är bra. Men jag skulle jättegärna vilja ha någon här nu också. En utav 3 stycken, 86, röra till mot Wilks. Kan vi få någon bra här? Kom igen nu, EA. Ge oss en Kylian Mbappé. Vänster ytter. Kom igen nu! Alltså, dessa är inte bra. I början var de jättebra, när alla fick Griezmann och så. Immobile 87. Var inte han en högre team of the week? Immobile. Han har 87, han har en 88 och en 89. Och vi får hans 87 team of the week. Det är skamligt. Varför får jag den lägsta varianten av Immobile som man går? 2 stycken 86. Om ni inte visste det, så 86 plus. Så jag går inte för lägen 86. Man kan bara få 86 och högre. Och jag får en 87 också. Vi tar Immobile, det spelar ingen roll. Immobile och Insigne, man kan linka båda, men vem kommer göra det? Inte jag i alla fall. Så var det värt att lämna in William Henderson Kroos 89 för en Immobile? Jag vet inte riktigt. Men vi har dock ett 50 pack här från Headliners Plus. Man behövde vinna 5 matcher, och i varje match så skulle du gjort 1 mål med en kroatisk spelare. Play online, denna behöver jag inte ens redeema. För det är så att jag har inte spelat klart någon säsong i FIFA 20 hittills, förutom denna. Vi har dock Orsic också, alla dessa. Men innan vi tar dem så ska vi göra någon av dessa. Som jag sa precis, jag har inte kommit till den här sista, till den spelaren, på någon säsong på hela FIFA 20 hittills. Det har funnits Batshuayi och Perisic. Det har funnits Filip Andersson och Aouar. Det har funnits Oxlade Chamberlain, Gelson Martins, lite andra sådana smått och gott. Ingen jättebra doktor inte, förutom Perisic. Perisic var väldigt bra. Nu är det svårt, för jag vet inte vilken av dessa jag ska ta. Filip Andersson ser ut som en väldigt, väldigt bra vänster ytter från Premier League. Det finns inte jättemånga sådana. Han är brasilianer också. 4 star, väldigt bra. High medium, väldigt bra. Det är inte jättemycket som man behöver boosta, så det ser ut som en ganska bra kort faktiskt. Men sen har vi Aouar också. I och med att jag precis fick Insigne, det gör att kanske Filip Andersson inte spelar. Dessutom finns det så många yttrar det här spelet, som Supersubs. Jag har Bolasie, jag har Forrest, jag har Dama Traore, Insigne har jag nu. Jag har jättemånga. Och Aouar, det finns nästan, jag tror inte det finns någon bra fransk mittfältare från Ligue 1. Så jag kommer nog ta och göra Aouar. Inte för att han passar mitt lag, för det gör han verkligen inte. Jag har nästan ingen fransman. Men mer för det faktum att om jag får Mbappé någon gång fram utöver, om jag får Neymar, om jag får mittbacka Varane kanske, då går det att linka Aouar. Och Aouar ser ändå ut att ha ganska bra kort. Han har dock 3 star, 4 star, så det är inte jättebra. Och sen har vi den här också, Tomiyasu eller Cáceres. Jag tror att Tomiyasu är det bättre valet. Inte för att jag kommer spela med någon av dem, men om men Tomiyasu är längre, han är mycket, mycket längre. Det är svårare, eller det är lika svårt att länga båda två skulle jag säga faktiskt. Sen är hela den här säsongen klar. Det känns häftigt. Och jag bara säger, för er som inte visste det, jag har inte gjort allting. Inte ens i närheten. Jag menar, jag har bara denna week 2 guld kvar att låsa upp. Men till exempel spela dessa 6 matcher online, det här behöver jag inte göra. Jag behöver nästan inte göra någonting från den här guld 3. Så att ni behöver absolut inte vara stressade över att completa varenda sak hela tiden. För det går att få den sista spelaren då. Men sen har vi Orsic också. Och Orsic, jag funderar faktiskt på att starta honom innan. För att jag hade ingen vänsterytter. Men Orsic ser ut som en jättebra supersub. Vissa har spelat med honom och säger att han inte är jättebra, att hans dribbling inte funkar jättebra. Men kolla detta kortet, 96 pace, 90 skott, 81 passning, 86 dribbling. Nu har vi den Orsic. Och detta kortet, om ni inte visste det, får han en inform så blir det här uppgraderat till ett 85 kort. Vinner hans lag 4 matcher i rad så blir det uppgraderat till 86. Och sen kan det vara tvärtom också, vilket betyder att han kan potentiellt bli ett 86 rated kort med kanske 99 pace,
93 eller 94 skott. Alltså hans kort kan bli jättebra. Detta var inte svårt att göra alls, tycker inte jag. Mycket av det som man behövde göra, det fick man samtidigt som man spelade liksom. Han kommer spela som supersub denna helgen. High high, 4 star weak foot, 3 star skill moves. Det är lite dåligt, men alltså det är bättre att han har bra weak foot än skill moves, tycker jag i alla fall. Det ser ut som en bra kort faktiskt, det gör det. Jag är sugen på att testa det. Vi hade kunnat linka honom också med Modric, som jag har mitt lag, men vi får se sen. Jag har massa sådana här också som jag har gjort. Valencia. Sån här, som sagt, jag kommer inte öppna några av dessa packsen i den videon. Det är lite, man blir lite sugen på det, men jag vill spara till Future Stars. Och sen har jag tydligen spelat 200 för Champions matcher. Många av er har säkert spelat 300 redan, eller vunnit. Jag har bara spelat 200, så vi kommer få ett 100 go pack, vilket är ganska bra. Vi är nära, vi behöver 100 matcher till vunna för att få den här geten. Men det ser ut som att vi har 20 packs tills imorgon. Det kan bli, jag säger inte att vi kommer packa någon Future Stars, för vi kommer förmodligen inte göra det, men det kan bli nice om vi gör det. Sen kommer jag göra lite SPCs lite senare idag och allt sånt. Tack så jättemycket för att du kollade dagens video. Om ni tyckte om den, får gärna tumma upp den. Vi ses nästa. Kan vi få 700 likes på den här videon, för att vi fick insignia, det är ändå hyfsat bra. Ses nästa, ni får se det bra allihopa. Och hej då.